She eat 10 pieces. Yeah. Hallå, vi köpte lilla flicka. Det var lite glaspengar. Nej. Nej, det lilla pojken. Det där är lite glaspengar. Ja, tack. Till föräldrarna. Ja, jag måste leka. Inte så du ramlar. Nej, men det är lite farliga grejer. Helvete. Nej, jag gick in. Jag bara ser det kommer fram. Nej, det jag vill gå och prata med några grannar här borta. Fan, jag är skådis. Till sönnen av barn som har glasspengar. Glasspengar. Ja, jag menar glasspengar. Hallå! Finns några barn som har glasspengar? Hallå! Där är ju några. Det var de jag hittade innan. Jävla skit. Tycker jag är lite gammal. Jag gammal här bak. Ja. Jävlar vad gamla. Slut. Ja. Puss på dig. Puss på dig. Puss på din familj. Nu slutat nu. Jag går in och får en tupplö i mitt lilla sovrum. Hallå, lilla Römi. Ja, det var det. Hallå, jag gammal gubbe. Nej, du är främmande liten bebis där. Min lilla köta. Är du också någon glasspengar? Nej, det blir inte så lätt. Du, Ja? nu är det dags att avsluta.